Hej! Till nästa ska jag gå igenom kapitel 1.11, ekvationssystem. Och ekvationssystem, det är ju någonting nytt. Ekvation, vet du vad det är? Visst. Till exempel x plus 2 är lika med 5, det vill säga vi har en variabel som vi ska med hjälp av en ledtråd ta reda på vad det är för någonting. Ekvationssystem blir det om det är flera variabler, alltså flera saker man inte vet. Och lika många som man inte vet, alltså lika många variabler man har för att kunna lösa uppgiften, så måste man också ha lika många ledtrådar. Så om vi tittar på första exemplet här. Summan av två tal är 2 och talens differens är 6. Vilka är talen? Om du själv vill fundera ut hur vi ska göra den här så kan du sätta på paus nu. Det vill säga summan av två tal är 2. Det vill säga, då är det två tal som vi frågar efter. Så jag betecknar det till tal 1 till x och tal 2 till y. Summan av två tal, det är ju en addition, det vill säga x plus y är 2. Det vill säga summan av den där ska vara lika med 2. Och talens differens är 6. Differens är i fråga om en subtraktion. X minus y är lika med 6. Nu har jag ändrat om båda de här påståendena till en ekvation. Och för att visa att de hör ihop de här så gör man det genom att sätta en klammer. X i den här är samma sak som x i den här. Y i den här är samma tal som döljer sig bakom y i den här. Och för att visa att de hör ihop så gör man det med en klammer. Och nu har vi alltså skapat ett ekvationssystem. Ekvationssystem så kan man lösa på tre olika sätt. Och till först så ska jag alltså gå igenom grafisk lösning. Grafisk lösning var ju att rita i ett koordinatsystem linjer. Och nu funderar efter att hur ska vi alltså hitta en lösning till det här. Vad har man för hjälp av en grafisk lösning? Det vill säga när stämmer den här överens och den här överens? Så när gäller båda de här två samtidigt? Om jag skulle rita de här så betyder det alltså där båda de här linjerna skär varandra. I linjernas skärningspunkt, då stämmer båda ekvationerna för båda två. Det vill säga den punkt där de här skär varandra, så där har vi lösningen. Och för att kunna göra det grafiskt så måste vi ändra om dem så att de uppfyller så som linjens ekvation ska se ut. För att vi ska kunna använda det sättet. Då kommer du ihåg vad y är lika med kx plus b. Där b sa var den skär y-axeln och k angav lutningen på linjen. Så nu gäller det alltså att ändra om dem där så att de ser ut så här. I ekvationssystem så får man använda väggen alltså på båda ekvationerna samtidigt. Så länge man visar tydligt vad det man gör. Så den första vill jag ju inte ha ett x till vänstra ledet. Jag vill ha endast y där. Så jag tar väggen minus x. Den andra, samma sak där, har ett överlopps x. Jag vill bara ha y på den här vänstra sidan. För att få bort x så tar jag minus x. Kom ihåg att båda sakerna görs alltid till båda leden. Så första ekvationen minus x, då blir det alltså y är lika med i princip 2 minus x. Men man vill ju ha x-termen först och konstanten där sen efteråt. Så det blir alltså minus x plus den andra ekvationen, samma sak, bakom väggen minus x. Kom ihåg, här har jag ett minustecken framför, så minus y är lika med minus x plus 6. Gå igen klammern där för att visa att det här är ett ekvationssystem. Samma x och y i båda ekvationerna. Första ekvationen ser ju bra ut. Y är lika med och endast därmed till höger. Den andra har jag ett minustecken där framför. Kommer du ihåg hur man tar bort den? Ja, genom att multiplicera med minus 1. Då får jag ändra det. Så den översta gör jag ingenting åt, men jag måste ändå skriva av den. Och den andra, multiplicera med minus 1 betyder att jag ska byta tecken på precis alla termer. Det vill säga y är lika med x och minus 6. Sådär. Nu har jag båda två så att jag kan rita dem. För det här kan ni. Visst, plus 2 säger att den skär y-axeln i tvåan.
Lutningen är minus 1, det vill säga när jag går från tvåan ett steg till höger ska jag gå ett steg neråt. Den andra skär y-axeln i minus 6an. Och den här lutningen 1, alltså när jag går ett åt höger, så går ett uppåt. Det vill säga så där. Här har vi den första. Skär y-axeln i tvåan. Går jag ett åt höger och så går jag ett neråt. Lutningen var minus 1. Och så där ritar den. Skriver vi linjens ekvation på linjen. Och den andra linjen skär y-axeln i minus 6. När jag går ett åt höger så går jag ett steg uppåt. Där är linjen. Så det här är alltså linjen y är lika med x minus 6. Här skär linjerna varandra. Det här är det enda ställe där båda ekvationerna uppfylls samtidigt. Det vill säga det här är kombinationen, den här punkten. Det vill säga när x-koordinaten är minus 4 och när y-koordinaten är minus 2. X-koordinaten är 4 och y-koordinaten är minus 2. Kan vi kolla att det stämmer med vårt påstående, vad som stod i början av uppgiften. Summan av två tal är 2. Addera de här med varandra. 4 plus minus 2, det stämmer, det är 2. Och talens differens är 6. 4 minus minus 2 är 6. Så det stämmer. Här är vårt svar. Så egentligen sammanfattningen av vad man ska göra när man ska lösa ekvationssystem med grafisk lösning är för det första, om du är en textuppgift, nu i början så kommer ni att få uppgifterna direkt härifrån och inte med en text. Men om det är en textuppgift så omvandla texten först till ett ekvationssystem. Sätt god tid på er att göra det, för det här är det viktigaste steget. Sen ändra om ekvationerna, det vill säga med hjälp av väggen, så att man får det i den här formen som linjens ekvation. Steg 3, rita linjen i ett koordinatsystem. Och steg 4, avläs linjernas skärningspunkt, för det är där svaret finns.